Frölunda som kliver på, vill gärna pressa högt och vinna tillbaka. Folins passning! Där drömstart Frölunda. Lesch leder poängligan powerplay. Och där smäller det igen! Nu gör han mål själv. Han har 10 assist, ett mål. Han kan smälla dit dem själv. Ryan Lesch. En handledare upp i krysset. Det tog 3 sekunder. Grönlund först på den pucken. Och den passningen är alldeles huvudren! Och så är det reducerat! Trilla in puckar i den spelformen. Frölunda gör ett ypperligt boxplay och går ju till motattack gång efter gång. Här är det Mursak. Jens Olsson. Och Jens Olsson! Han är friläge nyss! Vad gör han nu? Han smäller in! Marcus Nilsson till Nygård. Nygård! Och så passar han så läckert! Han har ett så bra skottläge! Lesch lämnar vidare för Johan Sundström. Sundström med Folin. Oj, vilken smäll! Backarna fortsätter att skjuta av den ena kanonen efter den andra. Och det där är Ejdsell. Ejdsell! Det är 4-3! På egen hand. En puck som studsar lite jobbigt. Får han in till sig. Istället kan Färjestad vända framåt. Albert Johansson, vars skridskoåkning är vass. Här kommer Micke Lindqvist. Där är det! Ja, men titta, det är 4-4! Det är ett anfall som är fenomenalt. Formidabelt, bockandes, osannolikt. Färjestad har gjort 4-4. Och där kommer en tackling från två håll. Folin. Nej, det var Filip Johansson. Och så Joel Lundqvist! Och fortsätter. Bröderna med hårdrock från lilla syster på Magnusson med Torparock. Olika men lite. Och titta där! Men vad är det för styrning? Pucken går in mot Viksten. Han har klubban mellan benen. Och han sätter den på ett sätt som, ja, Viksten kan. Och den här matchen kan. Och då är det 5 lika. Så ska det låta från en hemmapublik. Den tickningen är för Jens Olsson. Han valde inte skjuta. Bra läge hade han. Spasek har pucken. 3 minuter återstår av förlängningen. Henriksson sätter fart. Henriksson! Stolp in! Kalle Henriksson! Vilken lirare! Han blir matchhjälte i den här matchen som var rena rama cirkusen. Det var som en tecknad film. Tack för underhållningen. 2 väldigt bra lag. Kalle Henriksson får sista ordet.